Vi vill spela offensiv fotboll. Vi vill komma till Studa med energi eller på bortaplan. Vi vill ha flera offensiva löpningar. Vi vill få publiken med oss på Studa. Jag ser väldigt ljust på framtiden. Både utifrån vad klubben är, men även om man tar Uppsala som stad. Det är ju en storstad i Sverige och den växer så det knakar. Men över tiden, snart. Jag måste först komma på någonting.